Erika har tillsammans med alla er som har skickat in frågor samlat ihop ett litet frågebatteri som vi tänkte utsätta Lars för, så att vi får en liten bild av vem han är och vad han har för visioner. Mm. Och ni kan då även under den här frågestunden som blir ungefär en halvtimme skicka frågor i ShareLab-systemet, alltså via era pads. Erika har koll på det som har kommit in hittills. Jag försöker hålla koll på det som kommer in under den här halvtimmen, så ta tillfället i akt och skicka frågor till oss, så ska vi försöka förmedla så många och så mycket som möjligt utav det. Eller hur? Ja. Då så, Lars. Känner du dig redo? Alltid redo, Erik. Alltid redo. Vad skönt att höra. Varsågod, Erika. Mm. Den första frågan är naturligtvis kopplad till att du är så ny som generalsekreterare här, generaldirektör. Du har inte blivit i FN. Inte än, nej. Ja. Jo, hur vill du sätta avtryck i organisationen? Vad ska Kjell Gustafsson från Kronobergs läns hembygdsförbund säga om dig om 10 år? Wow. Ja. Är det wow han ska säga? Ja, precis. Wow, wow ska han säga. Wow. Oj, vad häftigt. Vilket skjuts vi har fått i landet på kulturmiljöarbetet. Det är ju helt otroligt. Och det strömmar folk till Kronoberg och till Kronobergs slottsruin och till många andra platser runt om i landet. Och det finns möjlighet att ta del av information och kunskap och så på de här platserna. Det finns möjlighet att interagera digitalt. Och det har hänt mycket så. Och vad ska någon från din ledningsgrupp här säga? Om 10 år? Ja, kanske titta tillbaka på den gamla goda tiden. Nej, det ska de kanske inte göra, utan... Jag hoppas väl att man ska kunna se att vi tillsammans utvecklar en kulturmiljövård, ett kulturarvsarbete som är i takt med tiden och nära kopplat till de vi faktiskt är till för, till medborgarna. Och att vi hittar de här sätten att bygga de här broarna emellan oss här. Mycket det vi pratade om igår och kommer att prata om idag, mellan den ideella sektorn. Mellan oss som jobbar i stat och i kommun och i den offentliga delen av kulturarvsarbetet. Och mellan gemene man, mellan de enskilda. I takt med tiden, säger du. Är ämbetet i otakt med tiden nu då? Nej, det tycker jag nog inte. Men vi har ju en devis som heter tänka i tid. Och den pratar jag gärna om. Den kan man liksom lägga många olika betydelser i. Jag tycker den är väldigt bra, därför att det handlar om att mycket av det vi gör, det är ju, vi ska göra det möjligt för människor att tänka i tid, att kunna ta med sig delar av historia in i framtiden för att kunna få ett tidsdjup i hur vi tänker i samhället. Så tänka i tid och i takt med tiden är väl bra, två sådana bra deviser tycker jag för saker som är viktiga i vår tid för kulturmiljöarbetet. Vi såg ju Michael Edson här igår och det är inte så att vi sågar ved med rörtång i dagsläget. Du twittrade själv, are we using the right tools? Och är det så att Riksantikvarieämbetet använder, ja, jag hoppas inte rörtång då. Nej, det känns ju jättekul för mig att komma till Riksantikvarieämbetet och komma till ett Riksantikvarieämbete som har jobbat så intensivt och så framgångsrikt, vill jag påstå, just med att utveckla de digitala verktygen för kulturmiljövården. Det är helt fantastiskt. Och det kan jag säga därför att jag liksom inte själv kan ta åt mig av den äran, men jag kan säga det att här är vi på Riksantikvarieämbetet ledande i statsförvaltningen inom det här fältet. Ibland tycker jag att det är ett problem i vår sektor, kanske i min myndighet också, men i sektorn också som helhet, att vi är lite sådär, vi gör oss lite mindre än vad vi är ibland. Det tycker jag är synd.
Och Michael sa det igår också. Jag vet att han menar det. Alltså jag träffade Michael i somras. Han var ju inbjuden till Visby till Almedalsveckan. Som vi ordnade seminarium där tillsammans med Riksarkivet och KB. Och Michael är ju imponerad av det vi gör i Sverige. Så att det är klart, vi måste alltid fråga oss om vi använder rätt verktyg. Eller om det finns nya verktyg i den där lådan som vi kanske inte känner igen. Att vi ska lära oss hantera dem. Men vi ska baske med inte skämmas för det vi är och det vi har gjort och det vi gör. För det är riktigt, riktigt bra. Ja, Michael är imponerad av det som händer här. Det har han faktiskt svarat på en direkt fråga från Twitter. Vi ska återkomma till och berätta vad han svarade faktiskt också. Och citera en bit av det svaret. Men det stämmer alldeles utmärkt. Mm. Jag fick in en fråga här som jag tänkte vi kanske... som är väldigt konkret. Hur vill du förändra myndighetens samverkan med länsstyrelserna? Jag vill göra det framförallt i dialog med länsstyrelserna. Jag tror att det vore inte så jättesmart av mig att sitta här och berätta för länsstyrelserna hur jag tänker mig att förändra det samarbetet. För att det är någonting som måste växa fram i en dialog. Vi har ett ganska bra... numera ett ganska bra utvecklat system för det. Vi har grupper på olika nivåer som sitter och jobbar där vi tittar tillsammans på hur den här samverkan ser ut. Jag träffar till exempel Kurt Eklund som är länsråd i Sörmland regelbundet tillsammans med ett litet gäng i länsantikvarier och så. Och sen så finns det regionala grupper som jobbar tillsammans med folk från Riksantikvarieämbetet och så vidare. Så att det finns en väl fungerande struktur för det arbetet. Men det finns mer kvar att göra när det gäller hur den här samverkan kan se ut och vad vi kan så att säga, ge till varandra i det här systemet. Vi går ett steg till i organisationen. Så i Sverige så att säga, så är det några här också som undrar lite grann hur man ser på kommunens roll. Det är mycket av miljöarbete som sker i direkt kontakt med det civila samhället i kommunerna. Ja. Kommunernas roll är jätteviktig och mycket av det konkreta kulturmiljöarbetet sker ju ute i kommunerna. Och det, för mig känns det ibland lite svårt att få grepp om det av flera skäl tror jag. Dels därför att kommunerna är så oerhört olika sinsemellan. Vi har ju allt ifrån jättestora kommuner som har ganska mycket professionell kompetens och så hantera de frågorna vi jobbar med. Men sen har vi en majoritet kanske av små kommuner som inte har de förutsättningarna. När det gäller kompetens och annat. Och här har vi nog också ett jobb att göra tror jag, framöver med att diskutera kring hur kan vi liksom hitta smarta sätt att stödja varandra. Är det så att vi kanske ska be kommunerna att jacka upp sig i vissa fall eller försöka föra en sån dialog i alla fall? Därför att de är så väsentliga, så viktiga för mycket av kulturmiljöarbetet i landet då. Där håller vi på att titta på nu på ämbetet ena, vilken roll vi skulle kunna ha och hur behoven ser ut då. Frågan var faktiskt spetsigare formulerad än vad jag gjorde här, ser jag, Bord 13 skrev. Så här, var det symptomatiskt att ni glömde kommunerna på första frågan igår? Var det? På första frågan? Ja, i någon av våra inledande frågor igår. Jaha. Det var när vi frågade vilka vi var som var här så fanns inte kommunerna med bland alternativen, så vi hade uppenbarligen glömt bort att det var en samarbetspart. Ja, det kanske det var. Jag kan inte svara på det, men det sätter ju fingret på någonting alltså, som vi bör fundera på. Jag noterar, jag tittar igenom deltagarlistan så det är ju inte jättemånga ifrån kommuner här ändå trots allt, även om det är ett gäng. Det finns ett litet jobb att göra. Hur många kommunrepresentanter har vi här? Ja, ganska många. Ja, det är sant. Det finns ett jobb att göra. Men alltså, det finns 290 kommuner i landet. Så att, och nöjd ska väl vi vara kanske då när alla de 290 är representerade på höstmötet. Det kan väl vara en målbild så god som någon. Ja, lite tillbaka till konferensens tema och så. En fråga också från publiken. Finns det konkreta tankar på hur man skapar en löpande dialog mellan offentliga aktörer och civilsamhället? Vad finns det för förebilder där? Jag vet inte om jag är bäst lämpad person att svara på det. Jag tycker det är jättespännande att jobba med den ideella sektorn. Men man måste också, tror jag, många gånger inse och förstå att ett sådant samarbete måste få bygga det ganska mycket på den ideella sektorns egna behov och villkor. Alltså, vi kan ju inte komma och diktera eller ha stora liksom, krav eller förväntningar på
på vilket sätt och hur mycket och i vilka former man ställer upp på en sån dialog. Så jag tror det är väldigt svårt att ha den typen av liksom strukturerat och väldigt noga fastlagt samarbete i den mån det bygger på ideella insatser. Utan då handlar det om att hitta andra, tror jag, typer av former för samarbete som kan funka för båda parter på bästa sätt. Det diskuteras hela vår konferens här, diskuterar ju samarbete med civilsamhället, och det är ju något av en trend i samhället. Det diskuteras ju inom äldreomsorgen och inom alla politikområden i stort sett. Jag var på en föreläsning med, nu ska vi se vad hon heter, Michaela Lundberg tror jag, från Göteborgs universitet, och hon ställde frågan då, vad tyder det här på när det gäller samhällets engagemang och ansvar? Finns det några risker kring just ett ökat samarbete och ansvar med civilsamhället? Ja, det gör det väl nog, tror jag. Eller man, i vart fall måste man se upp med vart man är på väg. Alltså jag kommer närmast från museisektorn, och där har man ju fört en diskussion under ett antal år kring det med volontärer till exempel på museer. Och i Sverige har vi inte haft den traditionen, i vart fall inte på de stora eller större museerna med fast anställd personal och så professionellt utbildad personal. Där har man liksom inte haft en stor tradition av volontärarbete på samma sätt som man haft till exempel i England eller USA, den anglosaxiska världen. Å andra sidan har vi då i Sverige har vi en lång tradition av ideellt arbete när det gäller de lite mindre museer. Jag tänker arbetslivsmuseer. Många av dem drivs ju helt och hållet av ideella krafter. Så att de har liksom lagt engagemanget där istället, och det ser lite annorlunda ut. Och så har man på de lite större museerna då varit måna om professionen och hävda den, och har liksom varit oroliga då för att personalarna ska kunna ersättas med ideella krafter. Jag tror att vi är över det värsta av den diskussionen, för jag tror inte att man är längre idag ser det hotet att ideella personer som engageras ideellt kan ersätta professionellt utbildad personal. Det tror inte jag i alla fall. Utan att det handlar mer om en sorts vinna-vinna situation där man faktiskt kan komplettera varandra och hitta nya. Men det kan kräva att det professionellt utbildad personal måste förändra sig och förändra sitt sätt att jobba för att kunna jobba tillsammans med ideella krafter på ett nytt sätt. Och det kan ju upplevas som ett hot i sig, men det ser inte jag egentligen som ett hot. Jag väljer att se det mer som en möjlighet, ska jag säga. Du ser inte att samhället drar sig tillbaka från sitt ansvar, så att säga, och lämnar saken? I Sverige har vi ju inte sett den utvecklingen så här långt i alla fall. Det har vi ju inte. Det har ju ytterst egentligen med ekonomin att göra. Att vi har ju inte liksom drabbats av den typen av nedskärningar eller så som det har skett på många andra håll ute i Europa och ute i världen. Men i ansvarsfördelningen där, vilket är att föredra, det är anknyttet till en fråga vi har fått här också. Ska man överhuvudtaget ha breda överenskommelser, eller ska man gå in i konkreta projekt mera? Du tänker mellan den ideella sektorn och... Jag vet inte. Både och, tänker jag. Ja. Du kommer ju från museivärlden då. En fråga från Bord 1 är här. Hur vill du utveckla samarbetet med museerna? Jag tror att det finns väldigt mycket att göra. Dels konkret, men inte minst när det gäller hur vi liksom kuggar i varandra och hur vi stöttar och kan stötta och dra varandra tillsammans. Alltså, vi är ju en... Samlat sett är ju kulturarvssektorn i Sverige ju ingen jättestor sektor. Vi är inte jättemånga anställda, vi har ingen uppskjut av resurser. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi samlas och pratar med varandra och har en någorlunda, ska jag säga, samstämd bild av vad vi är bra för och vad vi kan tillföra samhället. Och kanske även hur vi ska kunna kommunicera det vidare ut i samhället. För att gör vi det på ett kanske lite tydligare sätt än vad som har skett hittills, då tror jag vi har betydligt bättre möjligheter att slå igenom och få förståelse för det arbete vi gör. Alltså jag är lite bekymrad ibland när jag tittar mig runt i samhället. Jag ser inte alltid att man här och där kanske ser kulturarvet alla gånger som en resurs och en tillgång i samhället, utan att man tenderar att uppfatta kanske en del av det vi jobbar med och en del av den materia vi hanterar, oavsett om det är kulturmiljömateria i landskapet eller om det är inne på museer, som att man ser att det kostar pengar, det är hinder, det är
ligger i vägen när man fort måste bygga någonting och sånt där. Och det där bekymrar mig lite grann, därför att vi som jobbar i den här sektorn, vi ser väldigt mycket av de här andra värdena också. Det finns ett glapp här som vi måste på något vis adressera och försöka överbrygga, tänker jag. Mm. Hur tänker du där? Ja, jag tror att det börjar någonstans med det här att vi faktiskt samlas vid den här typen av möten och i andra konstellationer och snackar oss samman lite grann och samarbeta bättre, knyter näven lite grann i byxorna och säger att nej, men nu jäklar, alltså, nu måste vi faktiskt ta och göra någonting åt det här och hitta sätt att bli tydligare, bli synligare och få större förståelse ute i samhället, för att det vi gör, det har ett stort värde för samhället på flera olika sätt. Det finns en liten utveckling av det här vi pratade om förut med liksom gränssnittet mellan profession och ideella organisationer och det civila samhället. I England friställs den professionella personalen och väntas sedan jobba ideellt, påpekar Bord 28. Ja, det är en tuff utveckling. Det är det. Jag har inte sett det i Sverige än på det sättet, men återigen, de ekonomiska systemen är sköra nu. Vi kan ju inte utesluta att det i framtiden kan bli den typen av press på välfärden generellt i Sverige också. Hur vi ska hantera det är ju en öppen fråga än så länge. Ingen särskilt önskvärd utveckling från Nej, din horisont i alla fall. Absolut inte. Vi har bara en liten ordningsfråga här när det gäller tiden. Visst är det väl så att vi har en kvart kvar på den här halvtimmen? Vi har en nedräkning här som säger annat. Okej, en kvart kvar. Härligt. Fler frågor kanske. Ja. Då fortsätter vi. Ja. Hade du något med där? Annars har jag fått ett tips bara. Det här är ingen fråga till Lars, men det är ett tips. Höstmöte 2013, tema kulturarvet och kommunen. Tar det som ett tips. Mm. Ja. Kan tack tänka dig att det ledde till spontana applåder bland vissa medlemmar. Ett tips till fick vi igår kväll från någon av deltagarna också. Tema mångfald, höstmötet, nästa med höstmöten. Mm. Spännande. Tack för tipsen. Jag tar gärna emot dem. Alltså jag tycker det är viktigt att vi får bra energi vid de här sammankomsterna. Vi lägger mycket tid, vi lägger mycket resurser på att försöka få de här mötena. Det är jätteviktigt att de blir bra tillfällen för oss att samlas och träffas och prata. Och jag tycker verkligen att det har varit fina dagar så här långt i Malmö. Vi har blivit fantastiskt väl mottagna. Vi är lite färre än vad vi brukar vara, tror jag, på höstmötena. Vi är väl en drygt 200-220 någonting sånt där här de här dagarna. Jag hade nog hoppats på 300. Det hade jag gjort. Det ska jag erkänna. Vi kommer inte dit. Det är för att kommunerna inte har kommit också. Det kanske är på kommunernas fel, ja. Nej, skämt åsido. Men vi ska ständigt fundera över hur vi riggar de här mötena. För att göra det behövs det också en bra dialog med alla andra, inklusive kommunerna. Det är ju faktiskt lite nytt det här också, att ni inte är i Stockholm. Ja, det är ju första gången. Ja. Det är ett sätt att försöka få lite ny energi också i den här typen av möten, att vi faktiskt är ute i landet och att vi får möjlighet att samverka med regionen och med staden och länsstyrelsen här då. Det betyder mycket också. Mm. Ett nytt tema lite grann, turism och kulturarv. Mycket hett och populärt. Hur ser du på den frågan, risker och fördelar och så? Det är en fråga från Helena Wangefeldtström som har skrivit den. Generellt sett så är det min bild att vi har det här med att kulturarv är en resurs och en har betydelse för utveckling och tillväxt. Det är ju ingenting nytt. Det har vi pratat om i ganska många år. Och det är så. Min känsla är väl att det är ändå någonstans är underkommunicerat till samhället runt omkring oss. Alltså det finns betydligt större potential för oss att tydliggöra just vilken betydelse kulturarv, kulturmiljö, kulturturism och annat har för utveckling, tillväxt. Där skulle jag vilja följa upp det bara som vanlig lekman, även om jag nu har fått vara med på några höstmöten här. Vad kan Riksantikvarieämbetet göra mer för att synas ut mot allmänheten, den ovetande allmänheten, om vad ni egentligen håller på med? För att, det är ju en sak att ni är väl etablerade bland kommuner och länsstyrelser och det arbete som ni gör. Men skulle jag fråga Medelsvensson så vet de kanske inte riktigt vad ni håller på med. Nej, det är en jättebra fråga. Det kanske inte är så att Medelsvensson alla gånger ska veta vad vi håller på med. Utan det kan vara så att det ibland är bättre att vi verkar genom andra. Jag tänker till exempel när det gäller med kulturturismen så kan
tror jag att det absolut är så att vi kan ha, vi har en roll att spela där när det gäller att utveckla det arbetet, men att det är ju inte vi som ska göra den konkreta verksamheten ute i regionerna eller ute i kommunerna eller så, men vi kan ju ha en annan roll i det. Vi kan ju hjälpa till med och följa upp ett sånt arbete. Vi har en roll i att försöka göra tydligt vilka effekter det får. Kanske hjälpa till att utveckla metoder och verktyg för att mäta vad det här faktiskt betyder för just utveckling och tillväxt, och föra in det i diskussionen i staten och i samhället på andra sätt. Vi jobbar ju tillsammans med Tillväxtverket och med andra statliga myndigheter, träffar Näringsdepartementet och sånt där och pratar mycket om de här frågorna. Och då är det väldigt viktigt för oss att kunna ha en roll där vi fungerar i relation till alla som jobbar med det här. Så att det är inte alltid kanske att vi ska träffa gemene man direkt. Sen tror jag det här som Michael Edson och Lennart och andra pratade om igår, det här med den digitala världen. Där har vi ju absolut en jättestor potential, tror jag, att vara en sån resurs där vi kan träffa allmänheten bredare. Men också använda allmänheten som resurs. Att vi kan bygga de broarna. Men återigen, inte heller där är det ju så att det är bara vi som ska göra. Vi är väldigt måna om att den information vi tar fram, oavsett om det är bilder eller om det är data i olika typer av register, fornminnen, byggnader och så vidare, att den informationen är öppen och möjlig för andra att ta och använda och göra egen verkstad av. Ja. Jag tänkte på det. Jag är ju radiokille, och när ringmuren Visby rasade, del av den, så blev det helt plötsligt synligt att det finns något som heter Riksantikvarieämbetet. Exakt. Och då, det är intressant, Erik, för att då helt plötsligt så händer ju någonting också i... men det small till på något vis, va, när ringburen rasade. Jag var inne och tittade på DN.se samma kväll. Det här var någon vecka när jag började, tror jag, som riksantikvarie. Men på DN.se så var ju det den mest klickade artikeln den kvällen. Alltså, det tycker jag var ett bra mått. Kulturarvet engagerar. Det, så är det. Utav allting som hände i världen så var det liksom ringmuren som man i Sverige brydde sig mest om, i vart fall under den tidsperioden. Och det mitt i det tråkiga att den här delen av ringmuren rasade då, så var det ändå, tycker jag, någon sorts ljusglimt att oj, vilket engagemang det faktiskt finns för kulturarvet. Och det har vi märkt också under resans gång. Nu har vi ett fortsatt intresse för vad händer nu, hur går vi tillväga nu när vi ska renovera och restaurera de här bitarna? Hur klarar vi ringburen för framtiden och så vidare? Så att det finns något positivt mitt i det där också. Här har vi en höjdare från Helena och en till fråga från henne faktiskt. Vården om kulturarvet ökar i omfattning ju. Och då är frågan, är det här ensidigt positivt att så att säga vården av kulturarvet ökar? Mår alla viktiga saker och minnen bäst i en museimonter med en förklarande skylt framför, undrar Helena? Ja, nej, det gör de väl inte, tänker jag, alla gånger. Utan i många fall är det ju, finns det ju ett värde i att föremål eller att vad det nu handlar om, att de finns kvar i sina autentiska miljöer och kan fortsätta att verka i den typen. Men man kan ju vända på frågan och fråga sig, vad är det för drivkrafter i samhället som gör att vi kanske tenderar att mer och mer vilja vårda eller musealisera eller så? Vad är det ett uttryck för? Och reflektera kring det, för det kan ju en del spännande liksom tankar och ingångar till vad det är i samhället som triggar de processer som vi gör. Vad tror du om det? Ja, men jag tror vi lever ju i en otroligt spännande tid. Alltså det låter som en klyscha, men du vet, det här, det går så fort och det händer så mycket, men det är faktiskt så. Det, man jämför med hur det var tidigare, det händer väldigt mycket, det går fort, vi förändras som land, och det sker stora liksom mentala förändringar också på många sätt i samhället. Och jag tror att i ett sånt skede så tror jag att det betyder väldigt mycket det här med att man hittar någon sorts replipunkt, att man skapar någon sorts förståelse av sin plats som kan vara en utgångspunkt för diskussionen vart man är på väg och vart man vill någonstans. Och i den processen så är det vi gör otroligt viktigt. Det tror jag. Ja, jag har kommit in en fråga här som jag tänkte att vi kunde ta. Hur ser du på den
arkeologiska uppdragsverksamheten under Bord 32 kommer Riksantikvarieämbetet att bedriva en sån i egen regi om 5 år? Oj, det är en svår fråga att svara på. Ja, vi bedriver ju arkeologisk uppdragsverksamhet. Vi har ju UV-uppdragsverksamheten kopplad till RAE då som, och den är ju då en egen del kan man säga, myndigheten har helt avgiftsfinansierad, bygger på att man tar in sina egna intäkter. Det har ju varit en lång diskussion och mycket utredande och beredning kring huruvida den ska höra till myndigheten eller inte. Nu gör den det, och min bedömning är att den kommer att göra det under överskådlig tid. Det är utifrån det vi agerar. Sen får man se på lite längre sikt, så kanske det är så att den ska föras över och drivas i någon annan form. Men som jag ser det så är det nog så att under överskådlig tid så kommer den här verksamheten att bedrivas inom vår myndighet. Men som en tydligt avskild egen del myndighet. Vi ska återkoppla till den där frågan om intresset för kulturarvet och just att synliggöra och tydliggöra vad vi kommer ifrån. Och då kanske många tänker på just byggnader och lämningar och saker som man kan stoppa in i en monter. Men handlar inte det lika mycket om att tydliggöra var vi kommer ifrån? Alltså vi som befolkar det här landet. Det är ju en aktuell diskussion i politiken som har väldigt heta och jobbiga konsekvenser och implikationer. Ser du att Riksantikvarieämbetet har en roll där, att faktiskt berätta var vi kommer ifrån, det här folket? Absolut. Alltså jag ser ju att den materia vi hanterar, kulturarv, historia, har ju fått en ny sorts sprängkraft i samhället de senaste åren bara, tror jag, i det att det, inte minst genom det att det växer fram ett antal ganska extrema grupper i samhället, högerextrema, så, som vi försöker använda sig av kulturarvsbegreppet och nationalismbegreppet och så, till att sluta inne vissa grupper av människor, men också väldigt tydligt stänga ut det andra. Ni tillhör inte oss därför att, alltså, det här är en sorts nationalistisk syn på. Här sitter ju ni på all kunskap och kan visa. Ja, jag tror det är jätteviktigt det faktiskt är. Att vi, och det är inte bara Riksantikvarieämbetet, det vågar jag påstå, det är alla vi här tillsammans, oavsett vart vi kommer ifrån, vi måste kunna bottna den diskussionen. Vi måste kunna säga nej till en sån essentialistisk syn på historia och kultur som är någonting som stänger ute människor, vissa människor, och liksom definierar andra som finare eller bättre eller så. Det är odemokratiskt och det är fel och det kan inte accepteras. Och det kommer vi jobba vidare med på Riksantikvarieämbetet. Vi har faktiskt pekat ut 2 strategiska samhällsområden vi kommer att jobba extra mycket med under nästa år på olika sätt. Det ena handlar just om det här med mångfald och en socialt hållbar utveckling kan man säga. Och det andra handlar om tillväxt och utveckling och kulturarv. De här 2 fälten har vi varit inne på och diskuterat. Och det är 2 väldigt aktuella, 2 väldigt viktiga fält som vi inte får liksom lämna. Ja, en sista fråga kanske? En sista fråga, ja. Om du fick välja ett kulturarv, ett materiellt eller immateriellt, och ta med i en rymdkapsel för att berätta om Sverige 2012 för en främmande civilisation. Alltså jag kan säga att det är en inskickad fråga. Vad skulle du välja och varför? Ja, den är jättesvår. Alltså. De skickade upp med Voyager, var det inte Voyager-raketer eller någonting? Ja. Så skickar de med någon liten lapp med någon stiliserad man som håller upp handen så, va? We come in peace. We come in peace, ja. Och så visar sig att det var nog inte någon antropolog som hade gjort det, för det här betyder ju inte alltid fred vad gäller kultur, utan det kan ju tvärtom betyda någonting helt annat då. Och så var det lite andra. Var med också. Det där är jätteknepigt, men för att berätta om Sverige 2012, jag vet inte, alltså. Det är spännande att samtala, men jag tror det är väldigt svårt att sammanfatta Sverige och utvecklingen just nu på ett sätt som på något vis skulle kunna vara begripligt för någon annan utomstående i något enstaka föremål. Så där. Men det hindrar ju inte att man för den typen av resonemang. Sådär. Jag tänker Tekniska museet har en utställning som heter 100 innovationer, och den är ganska kul, därför då måste man hela tiden, eller då kan man ju föra en diskussion kring vad har varit viktigast och varför sådär utav de här innovationerna, och även om det inte finns något rätt eller fel där, så är det ändå ganska spännande att föra den typen av samtal. Så hade du frågat mig om en sån sak, då hade du kunnat svara kanske
tvättmaskinen som en innovation då, som någonting väldigt viktigt och betydelsefullt för samhället idag. Tvättmaskinen, för den betyder jättemycket där den kom för väldigt många människors vardagsvillkor. Mm. Hans Rosling brukar ofta lyfta fram tvättmaskinen som världens viktigaste uppfinning. Exakt. Mm. Ja, med tanke på att du egentligen inte hade något svar på frågan så tycker jag det var ganska utförligt. Ja, exakt. Du tycker att jag lyckas ducka, det var ganska okej. Tack så hemskt mycket för dina svar och tack för era frågor. Tack. Till Lars Hambraeus. Tack.